Sången den går från högra sid till våren står. Nära och Alsenfelt på precis plockhandsken på den pucken. De videogranskar den situationen. Såklart inte mål, men det går ju knappast att komma närmare. Återigen en spelare som tappar skäret. Händemark med sin tyngd, med sin styrka. Här har vi 1-0 för Malmö. Händemark gör det första målet i matchen. Greg Sheeran. Britten tar sig förbi varje. Åh, det är mål! Britten skjuter från ingen vinkel alls. Det är kvitterat. Ted Britten. Och då kommer Bergtoft bli utvisad för en fasthållning. Den här situationen vill vi kolla på, Sanny. Bergtoft får 2 minuter. Det är 3-0-4 kvar. Cam Abbott skakar på huvudet. Janons. Kommer skott i mål! 2-1 Malmö! Och Cam Abbott är så förbannad! Den Jouts passning skär genom mittzonen. Det där är en bra passning. Och titta på Lelis! Han gör ju allting rätt! Han lurar ju ner Alsenfelt, men han lyfter backhand över ribban. Och det är långt eget bås och det är raka ben nu. Bara en Malmö-spelare kommer ut för att byta. Curran släpper pucken väldigt bra. Och det är skott och det är retur. Och pucken ligger där framför Alsenfelt som till slut kastar sig ner och lägger sin stora block på pucken. Kommer loss med pucken. Vem är Born? Olofsson! Norr går i stolpen. Det är en ramträff i en snabb spelvändning. Jouts blir liggandes. Här har ni situationen. Det blir fight av det hela. Williamson brakar ihop. Pogge attackerar Sylvegård. Och Sylvegård kommer att bli utvisad för tacklingen på Jouts. Ingen tvekan om det. Det blir 2 minuter för Pogge för roughing. Och 2 minuter för boarding på Sylvegård. Och spel 4-4. Mitt i all besviken såklart över derbyförlusten. Tycker andra perioden slutet på första. Kolla här nu, det händer någonting här. Det är Bibic och Sylvegård. Ursäkta, Sanny. Ursäkta att jag avbryter, men det är alltså när spelarna ska tacka varandra så håller det på att smälla mellan Bibic och Sylvegård. Och Sylvegård får helt enkelt bara heja på 3 stycken eller 4 i hemmalaget. Sen blir han bortskyfflad ut i omklädningsrummet. Ja, vi har ju matchhjälten här. Grattis till segern. Vad säger du om matchen? Jag tyckte det var en liten konstig match, tajt, inte så många lägen. Jag tycker att vi efter några skador på backarna kommer ut och får kriga hela vägen. Och de gör ju det grymt bra, jag får knappt någon skott alls i tredje perioden.